Sitter du och letar efter hur du ska ändra inlämningsdatum? Håll utkik efter knappen Tilldela till. Du hittar den i ovankanten lite halvlångt åt höger. Ett klick på Tilldela till öppnar en sidomeny där du snabbt och enkelt kan se vilka inställningar som är gjorda och ändra dem ifall det behövs. Och sen sparar du längst ner. Tilldela till funkar lite som en kantarell. Har du väl hittat en så hittar du snart flera. Hittills har jag hittat den i quiz, i diskussioner och i sidor och den funkar likadant överallt. Du behöver inte ta omvägen via redigeringsläget om det bara är ett datum du ska justera eller lägga till. Och var du än befinner dig så går du att lägga till undantag om det är någon student som ska ha förlängd skrivtid. Men det finns ännu smartare vägar att gå. Kolla här i modulerna. Ett klick på menyprickarna ger dig möjlighet att välja Tilldela till och öppna Tilldela till sidorutan utan att du ens behöver gå in i uppgiften. Nu kan det väl inte bli bättre? Jo, det finns ett sista litet trick. Jag avbryter här och går till Uppgifter. Här går det också att välja Tilldela till genom att klicka på menyprickarna och få upp sidomenyn. Men här finns något ännu fiffigare. Här uppe på de tre små prickarna som är meny för hela sidan Uppgifter kan du välja Redigera uppgiftsdatum. Här får du upp samtliga inlämningsdatum i kursen i en redigeringsbar lista. Det är bara att ändra det som ska ändras och sedan spara högst upp. Tilldelat till finns förresten i inställningarna för moduler också, men det är en helt annan film. Ja, det är jobbigt när funktioner ändras. Men i det här fallet tycker jag verkligen att funktionen är till det bättre och det hoppas jag att du också ska tycka när du har hunnit vänja dig. Men nu blev jag fruktansvärt sugen på en omelett.